Ska vi säga på chakrarna? Jag håller så här när jag ser på rotchakra. Ser hur det ser ut. Är det rött så gör jag det rött. Och sen lägger jag rötterna gå från rotchakra ner ut genom knäleden ner. Ut genom hoven och ner i backen och helt ner till jordens mitt. Där jag föreställer mig att den suger upp näring som går upp och fyller rotchakra. Sen ser jag på det orange chakra. Då håller jag så här. För jag tycker om att vara lite fysisk med hästarna och hålla så här. Ser hur det ser ut. Är det inte orange så gör jag det orange. Och så tar vi solarplexus, den sitter ungefär här. Det kan vara lite försäljligt på vallakar och hoppar och så, men bara man föreställer sig att man healar solarplexus så gör man det. Ser hur det ser ut. Och är det inte gud så gör jag det. Hjärtchakra håller här. Se på hjärtchakra om det är grönt. Är det inte det, se vad det, hur det ser ut och så gör jag det grönt. Halschakra. Ser vad det, hur det ser ut. Är det inte blått så gör jag det blått. Och så drar jag någon blå strålar ner genom benen och ut genom benen på bägge sidor. Och när jag gjort det så jag föreställer jag mig att pannchakra är här. Och ser hur det ser ut. Är det icke indigoblått så gör jag det indigoblått. Och så avslutar med kronchakra. Håller här och föreställer mig det som en lotusblomst som vecklar sig ut och är violett. Sen när jag har gjort det går jag igenom chakrarna så jag blir stående här och så bara föreställer jag mig att jag fräschar upp chakrarna. Att rotchakra blir ännu rödare och orange blir ännu mer orange. Det gula blir ännu mer gul. Och hjärtchakra blir ännu mer grönt. Det blå chakra blir ännu mer blå. Och pannchakra ännu mer indigoblått. Och lotusblomsten på kronchakra blir ännu vackrare. Och när det är gjort föreställer jag mig den skarpaste vita lysstråle som du kan tänka dig gå ner genom kronchakra, genom chakrarna, fyllda hela hästen, ner i alla ben, hela kroppen, överallt och till slut svämma över och omge hästen med vitt lys.